لماذا يجد الإنسان التناقضات في جميع الأديان ولا يجدها في القرآن؟ بالقرآن اهتدي في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتاي أسلمت روحي للإله قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة اسمي هوغو ماغنسون عمري 25 أنا من المدينة هلسنبورغ في السويد وأنا أدرس الطب في لندس أونيفرسيتيت وأنا متزوج وعندي بنت. بين أب ملحد وأم مسيحية نشأ لم تعجبه التناقضات الموجودة في الإنجيل. طبيب المسلمين السويدي هوغو الذي كان يردد الفاتحة قبل إسلامه في الكنيسة. Innan jag blev muslim så var jag var då tonåring och jag hade två lite olika sidor i mitt liv. Dels så var jag kristen, så jag var religiös, jag gick till kyrkan. Samtidigt så var jag tonåring och jag hade vänner som drog i mig, vill inte följa med på detta och vill inte följa med göra detta. Saker som kanske inte var så bra. Så jag hade två sidor på det sättet och på ett sätt så kanske jag inte som kristen hade skydd för att skydda en på samma sätt. Att man hade saker som stoppade en från att göra saker lika mycket. كانت لك علاقة مع جدتك كبيرة جدا. هل كان لجدتك أثر لتعرفك على الإسلام ودخولك الإسلام؟ Ja. Jag växte upp i en inte så religiös eller normal religiös familj och framförallt min mamma och morfar var de som var religiösa i min familj. Och min mormor, när jag och min bror var yngre, brukade lära oss att be inför natten och så vidare. Vad jag aldrig riktigt hörde från min mormor som jag behöll inom mig tills jag blev äldre var att de var kristna men vi hade aldrig en religion, alltså pratade aldrig om treenighet eller om frågor likt detta. Så det var någonting jag behöll inom mig att Gud alltid var en, eller jag tänkte alltid Gud som en tills jag blev äldre, även om jag blev kristen eller var kristen senare också. أخي هوغو، موضوع الانفجار الكبير في الكون أثار لديك الكثير من التساؤلات. نريد أن نعرف ما هذه التساؤلات. När jag senare blev äldre och gick i skolan så tappade jag min religion eller min tro på Gud ganska mycket. Men när jag sen började i högstadiet, det vill säga ungefär 13-14 år, så började vi läsa mer vetenskap och vi pratade om då Big Bang. Men när jag kom till den här punkten i mitt liv så började jag fråga, men vad hände innan detta? Även om Big Bang expanderar och åker ihop så finns det en punkt innan då materia måste ha skapats. Big Bang handlar inte om att materia skapas från ingenting. Det handlar bara om expansion och hur det sen har bildats planeter. Så det måste ha funnits en punkt innan när materia skapades från ingenting. Och detta var något jag började fundera på mer när jag blev lite äldre. Under denna tiden så började jag tänka mycket på olika frågor kring kristendomen som jag inte hade ifrågasatt tidigare. Till exempel treenigheten. Till exempel om Bibeln är Guds ord eller det är ett vittnesmål om Guds ord. Alltså om det är någon annan bara som har berättat vad han hörde som någon annan sa som var Guds ord, till exempel. Och en annan fråga var om kristna får lov att äta griskött. Men detta var inga frågor som jag fick riktiga svar på, kände jag. كيف كانت ردة فعل القس على هذه الأسئلة؟ En gång när vi pratade och jag minns att jag specifikt frågade om Koranen eller om Bibeln verkligen var Guds ord
eller om det är ett vittnesmål om Guds ord. För man vet om att i Bibeln står det att en person säger att en annan person sa att Jesus sa, till exempel. Så jag tyckte det är såklart att detta inte är Guds ord direkt. Men han blev väldigt arg och sa: detta har våra präster diskuterat i 1000 år och vi har kommit fram till att detta är så här. Och jag vill inte diskutera det mer med dig. Bland annat tills först om griskött, där han till slut sa: men ät inte griskött då. Och sen om Bibeln och så vidare. Och jag märkte också att han blev irriterad av att jag ifrågasatte och ställde de här frågorna framför de andra som var i ungdomsgruppen. Dels efter att jag hade pratat med prästen slutade jag äta gris kanske, ja, mer, nästan ett år innan jag blev muslim. انزعجت والدة هوغو من تعامل القس معه، خاصة وأنه لم يقتنع بإجاباته ورفضها، وكان هذا تمهيد نفسي لأهله لتقبل إسلامه، لأنه فعلا انقطع عن أكل الخنزير قبل إسلامه. أنت أصبحت قائد شباب الكنيسة في هذه اللحظات وفي هذا الوقت، كيف كانت نظرتك للإسلام؟ Delvis hade jag inte funderat så mycket på islam. När jag blev religiös så hade jag inte riktigt tänkt vilka andra vägar finns det, vilka andra religioner finns det. Utan min tanke hade varit: okej, jag vill bli religiös, jag tror på Gud, så jag blir kristen. Det är det enda som finns för oss svenskar, tänkte jag. Senare när jag gick, under tiden jag var i kyrkan, så kom det delvis upp islam, ett fåtal gånger. Men då brukade de flesta diskutera att man tänkte att Koranen var Satans, alltså Shaitans verk. Att det var därifrån kom det. Eller det var därför, när vi diskuterade så var det någon som sa: det är därför Koranen är så bra, för att det är från Shaitan. Usrat al-Sharqawi al-Mubaraka aslama ala yadayhim al-adid min al-Suwaydiyin wa khasatan talabat al-tub haythu annahum kanu yajtami'una fi manzilihim wa yatanaqashuna fi al-din. أيوة، هوغو كان صديق ابني المهدي. نعم، كان صديق ابني المهدي، وكانوا يدرسون في المدرسة، يعني في الإعدادي وفي الثانوي درسوا بالإنجليزي فقط، وكانت لهم صداقة يعني وارتباط، وكانت مناقشتهم دائما على الدين. يعني مميزة هوغو كانت كمميزة السويديين بأجمعين، يعني شعب طيب، شعب يعني له أخلاق نبيلة. كان لهوغو صديق سويدي أسلم حديثا بسبب النقاشات التي كانت تدور بينهم في الجامعة، مما حفز هوغو للتعمق في البحث عن الحقيقة. Det fick mig, jag blev väldigt förvånad. Dels för att jag tänkte att detta var en person som jag aldrig trodde skulle bli religiös. Och sen två, för att han var svensk, så jag tänkte jag har aldrig hört talas om någon som blev muslim innan i mitt liv. Det är lite roligt också, för han blev muslim genom bara att lyssna på när min kompis Mehdi och hans bröder diskuterade om islam med en annan vän till oss. De satt och hade diskussioner och han satt vid sidan om i annan del av rummet och lyssnade. Och han hörde att när han hörde deras diskussioner så sa han till slut bara: jag blev muslim istället. Jag blev muslim. Kunna nadunnu ala annahu yurid an ya'rif faqat 'an al-islam. ولكن يعني اتضح في الآخر على أنه كان يبحث عن حقيقة، كان يبحث عن الله، لأنه كان أصله مسيحيا يعني، وكان مرتبطا بالكنيسة. ومدي och jag började ha mycket diskussioner om islam och mot kristendom och bibel och mot koran och mycket sådana diskussioner som lång tid och hårda diskussioner där vi försökte vinna debatterna hela tiden. اشتكى جوف الظما لما بكى جفني دما
والدرب خاف جهنم لجأت للقرآن. أخي هوغو، ما هي الآية التي لها أثر كبير عليك؟ För mig så tror jag att det viktigaste var när jag fick höra al-Fatiha på arabiska. Jag hade läst innan mycket på svensk översättning av Koranen. Olika surah och så vidare. Men jag minns att när jag sen fick höra Koranen på arabiska genom att höra mina vänner be till, eller min vän be till exempel, eller inspelningar på internet, så påverkade det mig mycket på grund av dess hur vackert det är och översatt. Och det blev en stor skillnad när jag väl fick höra den och höra hur vackert det är på arabiska. Höra dess rim, höra hur det är uppbyggt. För jag hade inte hört innan, och på svenska så blir det lätt att det blir lite, ska jag säga, korta ayat. Det blir väldigt mycket stopp, stopp, stopp. Det flyter inte lika mycket på svenska. Så när man fick höra det på arabiska, höra hur vackert det är och när det rimmar, så det gav en helt annan dimension i Koranen, upplevelsen av Koranen för mig. Och verkligen någonting som fick mig närmare islam. Och det ledde också till att jag började memorera al-Fatiha på arabiska innan jag faktiskt sen blev muslim, eller sami shahada. Det var den som jag blev mest intresserad av, för jag kände dess vikt och omfattande, alltså, som att det omfattade en stor del av den muslimska tron. Så det var den som jag började lyssna mycket på, och sen tog mig tid att lära mig på arabiska. Och det var den som jag länge repeterade för mig själv innan jag blev, sedan blev muslim. بأول مرة وقعت عليه عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر وقد ضم الحياة بدفتيه وقد ضم الحياة بدفتيه فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة سماء بل شفاء بل هدايا لماذا أنت لم تدرك نعيما. سورة الفاتحة، فاتحة القلوب للإسلام، فاتحة السور في القرآن، فاتحة الصلاة، فاتحة الشفاء، هي أعظم سورة في القرآن. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم عنها: والذي نفسي بيده، ما أنزلت سورة في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها. بعد هذه التساؤلات مع القس، وهذه النقاشات مع أصدقائك، وهذا البحث اللي أجريته، متى نطقت بالشهادة؟ Det gick en i och med att det gick ett tid när vi diskuterade islam, ungefär nästan ett år, och förändringen blev långsamt bättre. Så till slut började jag nå en punkt där jag kände att jag kunde mycket om islam. Jag trodde mycket på Koranen, jag trodde mycket på islam. Men jag hamnade mitt emellan. Jag sa inte riktigt att jag var muslim. Jag hade inte gått ut och sagt att jag är muslim, men jag började känna mig som muslim inuti. Så det gick, det var framåt sommaren, minns jag. Och jag började märka att Ramadan skulle komma. Så jag tänkte, Ramadan, jag ska fasta. Och det är dags för mig att börja be. Och då tänkte jag, jag kan inte börja be och fasta och inte sagt shahada. Så jag måste säga shahada innan. Och det var då jag tog beslutet att nej, nu är det slut på att jag har dolt detta inom mig och tryckt bak det. Det var att jag kunde till och med sitta i kyrkan och alla sitter och ber. Man hade bönestund innan, så alla ungdomar i kyrkan satt och ber. Så. Och i mitt huvud så satt jag och läste al-Fatiha. Så under den tiden så började jag tänka, vad gör jag för något? Jag sitter här och läser al-Fatiha i moskén. Men för mig själv så låtsas jag som att jag inte är muslim ännu. Vem lurar jag förutom mig själv? Då tog jag beslutet att nej, nu är det dags att säga shahada och
Jag gick hem och sa det till mina föräldrar och sa det framför Mehdi och några andra vänner. Mashallah tabarak ar-Rahman. قصة عجيبة أن في فترة الباحث وفترة خلاص اقتناعه في الإسلام وصل مرحلة أنه يقرأ سورة الفاتحة في الكنيسة. سبحان الله. اجتهد في نفسه يعني. نحن كنا فقط نجاوب عن السؤال، لكن هوغو كان يبحث عن الحقيقة لوحده يعني، والله سبحانه وتعالى هو الذي أرزقه يعني هذا الدين، وفرحنا كثيرا بهذا. عم الظلام فؤاديها بات الليالي قاسيا ما عدت أدري ما الضياء إلا مع القرآن همعنت في آياته فأنست في صفحاته ورشفت من نفحاته ما أعذب القرآن. Jag minns att min mamma kom och sa: varför muslim? Du kan välja något annat. Du kan bli katolik, buddhist, vad du vill, men varför muslim? Men alhamdulillah, det finns många andra som jag vet har blivit i stora bråk med sina föräldrar. Att deras föräldrar har hotat dem eller slagit dem eller brutit banden med dem. Men alhamdulillah, mina föräldrar tog det bra. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. Han är väldigt tålmodig och väldigt ansvarsfull. Han alltså med tanke på att det kan vara rätt ovanligt för svenskar att bilda familj i sån ung ålder och samtidigt studera och gifta sig och jobba vid sidan av. Det är väldigt ansvarsfullt. Det är stort tålamod att ha barn i den här åldern och när man samtidigt både studerar till läkare och sen även jobbar vid sidan om så kan det bli rätt tufft, men han håller modet uppe och är väldigt optimistisk. Han brukar inte beklaga sig över någonting om att oj vad det är jobbigt, det här vill jag inte eller vi ändrar detta, utan är väldigt glad och positiv. أخي هوغو، أنت تستحق الكثير وتستحق الكثير من الهدايا، ولكن نحن في نهاية كل حلقة من برنامج بالقرآن اهتديت هناك هدية من بنات في الأردن اسمهم بنات فينا خير، هذا اسمهم بنات فينا خير، يهدونك هذه الهدية ويطلبونك ويسألونك الدعاء إن شاء الله. جزاكم الله خير. الله يبارك فيك، أنت تستحق الكثير. الله يبارك فيك. بكتاب الله للنور اهتدي ليا ماض نادما عنه مضيت نحو باب الله ذلا فانحنيت راجيا أن يغفر الذنب العظيم. Koranen i mitt liv är en vägledning, något man kan lyssna på dels när man eller läsa och lyssna på när man dels behöver vägledning i sitt liv eller man egentligen hela tiden. Varje dag bör man läsa en del av Koranen för att kunna hela tiden få till sig vägledning, så att man olika råd som man behöver. Det är lätt att man tappar vägen lite om man är borta från den länge. لماذا قلب بعض الناس ميت عتابي أمة القرآن حب
بكم فالهجر للقرآن ذنب سيشكون الرسول غدا أنا أرضى غدا ماذا نقول وما نجيب عتابي أمة القرآن حب بكم فالهجر للقرآن ذنب سيشكون الرسول غدا أنا أرضى